bil. Och blåser gör det sig. Ja, det blåser lite. Blåser det från det hållet istället? Ja, det är svårt med vinden. Ja. Men du, det här det är vänder, som jag brukar säga. Ja, ja, det är utan, även utan kappa. Okontrollerat. Och hur den vill. Ja. Ja. Men det känns inte som att det är vårens skönaste dag hittills. Ja, det får du väl säga, va? Det är väl en fantastisk vårdag med svenska mått mätt. Sitter så här i vänmiljö utan jacka. Det, ja, det är vana månader sedan. Det är båda gott. Ja, det gör det. Men du, det ligger lite is kvar här ute. Mm. Och folk håller fortfarande på is. Hur surt är det för dig att inte vi äter lagen? Ja, att det inte är is i viken där vi sitter, det tycker jag är helt okej. Men att vi har börjat smälta isen i Löfbergs och Kopps arena, det är ju jädra tråkigt alltså. Riktigt trist är det. Ja, det är nästan så att det blir lite vemod när det stänger av och det börjar bli blött. Ja, men det är ju det. Det blir någon form av, det är så definitivt när en gör det. Man börjar se att det blir vatten på ytan istället för att det är is. Va? Och jag menar, såg jag en hockeymatch som igår med den inramningen den har, så nog tusan vill den vara där. Va? Mm. Så enkelt är det ju. Men bra reklam för svensk hockey med en sån intensitet som är i matcherna, men förbaskat trist att inte få vara del av det. Hur känner du det? Blir du ännu mer taggad för att nästa år då banne mig? Ska vi vara där? Så är det ju naturligtvis. Och när den här första känslan av besvikelsen lägger sig när vi får det här definitivt. Vi får stryka upp i Skellefteå och vi gör ett uttåg. Så är det klart att det är den här revanschlusten som infinner sig. Det är i år tycker jag, nu är det ju tredje eller fjärde säsongen egentligen som jag är med mer än någonsin. För nu känns det som att vi har faktiskt musklerna, vi har organisationen, vi har trupp, vi har ledarskapet. Vi har de här sakerna på plats för att riktigt vara med. Och då är det klart att då är det ännu mer lockande att få dra igång igen. Men touchar lite vid det här tredje, fjärde året. Det är lite mer ditt eget lag, både på is och administration som spelar nu. Så är det ju, tack med att tiden går och vi håller på med den omställningsprocessen vi har börjat, så är det klart att det blir ett större och större ägarskap från oss alla som är med i den här delen nu och framåt, så blir det ett större ägarskap i det vi har, oavsett om det nu är på isen eller utanför isen eller i våra faciliteter, så det är klart att det där känns extra. Mm. Men hur tycker du det administrativa laget har lirat över säsongerna och kanske den här säsongen då? Ja, men det är ju, jag tycker det har gjorts gott på isen, jag tycker på sina visen i våran, ska vi kalla det administration eller affär eller vad vi nu sätter hockey. För. Vi som inte spelar hockey, ja precis. Vi som vill men inte kan. Ja. Nej, men det, jag tycker vi har gjort stora och bra steg där och det ger goda avtryck i våran verksamhet. Jag tror och hoppas att omvärlden uppskattar det jobb som görs, så det har vi väl fått ett gott kvitto på i alla fall som vi läser i den publiktillströmning vi har haft. Vi leder svenska hockeyligans publiktillväxt. Jag tror vi blev tvåa i publikligan. Om vi nu räknar grundserie och fram till dess. För så är det inte mycket mer att göra åt. Men, och för en stad av Karlstads storlek, så jag läste någon ranking att vi är topp 10 i publikunderlag. Alla idrotter, alla städer inkluderat. Och det får vi säga med Karlstads mått mätt är fantastiskt bra. Så gott kvitto tycker jag till alla som jobbar med det. Men den målbild du satte upp själv när du tillträdde och den kravbild som styrelsen satte, hur har stigen varit? Hur är du någonstans i där du har tänkt dig att vara? Ja, det är vi. Det är alltså både och egentligen. Va? Vi har ju satt upp en vision och den har vi pratat om och tjatat om, kanske någon tycker. Men den ligger ju fortfarande kvar och vi har ju sagt vad gäller A-laget, representationslaget 2020 senast ska vi vara på det här. Så lockande torget, vi ska vara representerade i SDHL, vi ska fostra NHL-talang, vi ska ha representation i varje landslagsnivå på junior, ungdoms- och seniorsida. Vi ska spela CHL och några av de här, även om vi har sagt 2020, har vi ju faktiskt tickat av. Och vi tickar av att vi är på en bra resa för att faktiskt kunna införliva dem där. Samtidigt som vi gör några som vi inte riktigt är att toucha på. CHL är ett sådant exempel, det är otroligt surt. Att inte vi, och det var ju en hårsmån där att vi kvalificerade oss till nästa års eller nästa säsong CHL-spel. Men vi var inte riktigt där, vi hade inte det avgörandet i egna händer. Och det är en sån här som är, den är tung tycker jag själv. Som en del, för som CHL har utvecklats och det CHL nu står för framåt.
bantat antal lag, helt sportsliga grunder, bra turnering, det är konkurrens med Europa. Det ger en fantastisk inramning för våra publik, det ger en fantastisk inramning för vårt lag att besöka andra länder, möta andra typer av motstånd. Och där är vi inte till nästa säsong heller, så det är en sån där som typiskt sett ligger en bit längre bort än jag trodde. I övrigt, på många fronter, så är vi ju i den här korridoren av utveckling som vi har tänkt oss. Det slår lite upp och ner i den, men på det stora hela så rör vi oss i den riktningen. Damlaget är för andra året i rad och kvalar upp till SDHL, nådde en bit längre i år än förra året, men inte riktigt där, men ändå, vi är där och naggar. Glappet där känns ju ganska stort trots allt än så länge. Det är ganska stort. Mellan serierna lite. Det är ett stort steg mellan serierna, och framförallt är det, om vi tar nu damfricksidan, så är det ju en bredd fråga tycker jag. Om vi ska ta lite grann i den frågan, så är det klart att det är att köpa sig till en plats i SDHL genom att bara investera pengar, det är ju en sak. Men bredden underifrån som är nödvändig för att utveckla damhockeyn över tid har vi ju inte riktigt på plats. Vi har den inte på plats i Värmland även om den är på god väg. Vi ska naturligtvis ta vårt ansvar för att utveckla den, och där är vi tillbaka i att vi måste se till att ha faciliteter och resurser för att göra det. Och det håller vi på med. Och förhoppningsvis kan vi få ett beslut på ett Tingvalla. Tak över Tingvalla, fler isytor, och då tar det en projekteringstid. Men bara vi får de besluten på plats så har vi också en bättre agenda på hur vi tar oss framåt. Ja, jämfört med SHL-konkurrenter och isytor så ligger vi rätt risigt på det. Ja, jag skulle säga att vi är sist i kön. Mm. Och det är klart att över tid så påverkar det vår konkurrensförmåga. Och så kan vi liksom inte ha det. Vi måste lösa den frågan. Den är oerhört central. Framåt då? Vi har redan börjat att jobba med nästa säsong. Det är så roligt det där. För att jag antar att du får dem också, att nu när ni inte spelar det är väl lite lugnare på jobbet. Ja. Jo visst, det kanske det är inga kvällar och det kanske inte så mycket helg. Men det tickar ju på i andra kläder. Ja, det gör det. Jag har fått den frågan så många gånger nu så jag brukar svara ja. det blir enklare. Ja. Ja, vad händer för dig? Vad gör du i ditt försäsongsarbete så att säga? Ja, dels så ska vi ju ha ett nytt lag naturligtvis. Vi har ett momentum nu av möjligheter att ställa om arenan, byggnations, investeringsmässigt, allt det här som ska ske. Ifrån att vi har börjat smälta is nu till att vi faktiskt om början, mitten av juli ska ha is tillbaka för att börja med hockeyskolor och kuppor och camper och annat. Så det är en ganska kort period här som är högintensiv för vår fastighetssida, att få saker och ting att ske där. Laget som jag sa ska på plats där. Vi ska stänga våra böcker för verksamhetsåret som vi är i. Det gör ju vi nu sista april. Och vi ska starta upp ett nytt verksamhetsår, så att det är budget, det är investeringsplaner, det är organisations översyner och lite siffror helt enkelt. Ja, det är en fantastisk massa siffror. Och så har vi ju några dotterbolag för säkerhets skull som också ska ha näring i det där och se till att vi aktivitetssätter och resurssätter för att nå nya och högre mål där också. Även om inte böckerna är stängda, hur ser prognosen ut då? Är det något du kan berätta? Ja, det är lite tidigt att säga. Vi har ju haft en fantastisk utveckling på våra matchtillställningar. En god utveckling naturligtvis i ekonomin som en konsekvens av det. Men vi har också investerat väldigt, väldigt tungt i vår sportsliga verksamhet under det här året för att ta de här stegen som vi har gjort. Så vi ska väl se, men vi hoppas väl att vi kan stänga på ett positivt sätt. Arenan då, vad händer det något nytt som våra besökare kommer att se fram i höst här? Ja, det vi gör nu, vi har ju investerat väldigt mycket i kuber och LED och tv-skärmar och allt sånt här som man typiskt sett ser. Nu gör vi mycket sånt här som man kanske inte ser så mycket av, men det ska in en ny sarg i Löfbergs Arena, nya plexin som naturligtvis med en annan transparens, renhet och tydlighet kommer att förstärka publikupplevelsen, att man ser bättre helt enkelt. Så det är en sak. Vi flyttar den gamla in i Kobs Arena. Det blir ett lyft också för Kobs Arena naturligtvis. Vi ska in med ett nytt arenagolv. Alltså inte för att spela ishockey på, men alla typer av andra evenemang. Sammantaget ganska tunga
investeringen. Vi har sån här ventilationsstyrning, ett så spännande ämne, men också viktigt, som man kanske inte tänker på, men som uppskattar som besökare, i att vi faktiskt har en jäkligt bra luft och inomhusklimat i arenan. Sen så bygger vi mycket och investerar i vår restauration, det vill säga våra restauranger. Kameraplattform som är uppe längst upp på fjärde etaget ska ner nu i, vad ska man beskriva det, i loge-nivå. För att tv-upplevelsen blir en annan naturligtvis också. För oss som kommer ihåg, det blir ungefär samma kameravinkel som i gamla Färjestad ishall. Det kommer att, ja, exakt, ja, exakt. Så att den som ser på hockey från Löfbergs arena och konsumerar den på tv kommer att uppleva att hockeyn från Karlstad går betydligt fortare än man har sett tidigare. Det blir ju konsekvensen. Det har ingen med skridskåkning, det är en illusion alltså. Nej, nu har vi ju förvisso fått till ett snabbare och mer uppskattat hockey på isen, men den kommer också tv-mässigt att uppleva det på ett annat sätt. Vi kommer att se över 1932 som är vårt vardagsfönster mot alla besökare, både dagtid, lunchtid, kvällstid, hockeymässigt. Se om vi ska ställa om den. Vi, den gamla kameraplattformen, om man säger så, uppe på fjärde etage, kommer att bli en ny serverings- och upplevelseyta för oss som ska på hockey. Så att det är en antal sådana här nedslag som vi gör för att förstärka upplevelsen ytterligare. Det är alltså ganska investeringstung vår, återigen, i våran arena. Vi tror att det är nödvändigt, alldeles uppenbarligen så är det uppskattat, så det är kul. Men det säger ju faktiskt många som kanske pratar med innan och efter matcher, tv-folk och folk som åker runt i många arenor, att Löfbergs arena står sig fruktansvärt gott. Ja. Med tanke på att den faktiskt tar några år på nacken nu. Står sig väldigt bra. Nu har jag förmånen att resa runt både i Sverige och Europa och utanför Europa. Och sen där, jag har tittat mycket arenor och varit på mycket arenor idrott innan det här jobbet också, men nu tittar man ju på det där med andra ögon. Mm. Och jag måste säga att vi har en fantastisk arena. Den är i sin utformning, sitt slag, tycker jag, väldigt väl står den sig i konkurrensen. Den är väl underhållen och vi är väl investerade i den, i ny teknik, nya upplevelser, nya ytor. Så där ska vi tro att vi som värmlänningar var stolta att vi har en sån facilitet i en stad av den här storleken. Men du pratar om då utökade restaurationsytor. Jag vet ju med tanke på att vi håller på mycket tillsammans, jag och Johan Kemi där, att ja, de platserna går ju väldigt fort åt. Ja. Även en, inom situationstecken, tråkig veckomatch så är det ju oftast fullt. Ja. Hur stort är trycket på den där typen av platser? Det är ju en allmän trend att när man går på en upplevelse, oavsett om man går på ett sportevent eller om man går på en konsert eller vad man än gör, så vill man ha en premiumupplevelse i första hand, och det innebär att man har en större investeringsvilja, man vill ha en paketerad produkt, man vill ha mat och drycken, man vill ha en upplevelse i form av sporten eller en konsert, och det där sammantaget gör att, ja, men man tror att det är så att billigaste biljetten går först, men det är faktiskt nästintill tvärtom många gånger, va? Och det kan jag förstå, för det är en stor uppoffring man gör i form av tid. Man ska dit, man reser, man tar med sig vänner, man tar med sig familj, och det är klart att då vill man ändå maxa den där investeringen som man ändå gör. Va? Och det där måste vi liksom fundera på, hur ställer vi om en arena till den där typen av trend, den där typen av behov och det som folk uppskattar. Pratar om omställningsmöjligheter i arenan med nytt golv och så vidare, och innebär det att det med enkla insatser kan spelas en handbollsmatch eller en innebandymatch? Eller... Ja, det är som vi gör med ett nytt golv, istället för att det tar oss ett halvt sekel, höll jag på att säga, det var väl att ta i, men det tar väldigt lång tid, ett väldigt tungarbetat golv som vi har idag. Så det vi gör med ett nytt lättmaterialsgolv, som du också kan köra med full lasttruck och vad det nu kan vara för att få upp grejer i taket och ställa om scener och allt vad det nu kan vara, så minskar vi omställningstiden att ställa om arenan från att det var en konsert till att det är en hockeymatch till att det kanske är en innebandymatch eller en handbollsturnering eller en mässa eller vad det nu kan vara. Va? Och det är ju i linje precis med vad vi har sagt. Vi vill ju använda Löfbergs arena mer som en facilitet i en multiarenas perspektiv än vad vi kanske gör idag. Idag använder vi den arenan som är en jätteinvestering för oss och för länet och för Karlstad väldigt mycket som en träningsarena, och det är ju en dålig nyttjande av en sån fin lokal. Va? Så det skapar en sån möjlighet, och det är en stor del i det pusslet att göra en multiarena funktion av Löfbergs. Ja, en ny tv-vinkel blir det alltså, och ett nytt tv-avtal är skrivet. Mm. Det innebär att det kommer att regna in pengar i alla SHL-klubbar. Eller hur funkar det? Ja, det regnar manna från himlen, som man sa. Men var det som inte hade någon sked då, Eriksson? Nej, det är ingen aning.
Det var den fattige. Han hade ingen sked när det regnade man där från himlen. Nej, skämt åsido. Det är klart att det är tekniskt ett nytt tv-avtal mellan SHL och C-more i det fallet. Och det är klart att det betyder mycket för SHL som liga att det kommer in andra pengar i systemet. Det är inget uttal om det. Däremot att det skulle regna ner manna från himlen, det är ju inte riktigt så. Utan, det är ändå ett, det som man vill göra. Ja, jo, men det är naturligtvis ingången till den diskussionen. Och bara att det tecknas ett tv-avtal föder ju en jäkla massa diskussioner. Och någonstans ibland kan en fundera på, för det verkar som att diskussionen är negativ, men alltså det egentligen är det fantastiskt positivt att någon är villig att investera i svensk hockey och finner ett marknadsvärde där på den nivån att man gör ett sexårsavtal som är ganska vidsträckt i termer av åtagande. Och sen kommer det ju med åtaganden från våran sida naturligtvis också. Att vi flyttar ner tv-kameran och gör en bättre tv-produkt, det är ju en konsekvens av ett avtal som också medför en jäkla massa kostnader för oss att göra. Så det är klart att det uppstår intäkter å ena sidan, men som alltid så finns det en annan post som innebär att det blir utgifter. Men summa summarum så kommer det in genom ett nytt medieavtal mer resurser i svensk elithockey i SHL, och det är ju i grunden väldigt, väldigt bra. Kan ni tycka att men då är det bara att köpa den, för nu finns det mycket pengar som helst? Ja, och det är ju det traditionellt som har hänt. Att i takt med att medieavtalen, om du tittar historiskt vid de tillfällen som man har fått in dem tidigare, så har egentligen bara kostnadsbilden stuckit iväg i samma takt. Och kvar har du ett antal klubbar som knappt klarar av elitlicenserna för att spela i ligan, som kämpar med att få ihop en ekonomi överhuvudtaget. Och jag tror när vi summerar det här året som vi är i nu, så är det inget undantag. Jag tror det är väldigt många, både på SHL-nivå och neråt i systemet, som har det väldigt, väldigt tufft. Så att till att börja med så tror jag att de pengarna ska användas till att vi får ett hälsosammare elitklimat i svensk hockey och klarar av att höja kvaliteten på arenaupplevelsen naturligtvis, på det sportsliga och på organisationerna som ska se till att det här fungerar överhuvudtaget framöver. Men visst är det frestande att gå och köpa några extra bra pjäser, och det ska vi göra också. Ja, nu är det ändå leder oss in på den stegen då. Gjorde jag det? Ja, helt klart. Ja, det är bra. Det är ju bara stiger där vi är. Ja. Så att, ja, precis. Du är ju också GM. Ja, en självpåtagen roll. Ja. Ja. Jag är inte säker på att jag hade fått den rollen om någon annan hade utsett det. Så jag gjorde det själv. Nej, det är privilegiet som chef. Ja, precis. Nej, men alltså, hur mycket är du med i det sportsliga? Eller är du mer som ett stöd åt Peter och gänget, eller hur funkar det? Ja, men det kan du väl säga. Alltså, vi pratade faktiskt om det, jag och Peter, lite grann häromdagen. Va? Och nu höll jag på att säga vilken spelare vi pratade om, men det tänkte jag inte göra. Så. Nej. Men det är klart att i ett allmänt stöd att vara med och prata process, vi pratar resurssättning, vi diskuterar kontraktsutformningar, vi pratar prioriteringar, ska vi gå den vägen, vad behöver vi? Hur får vi ordning på saker och ting? Där är jag tror jag, att jag kan vara en bra sparringpartner, och vi har en bra dialog. Om vi sen pratar om att vi tittar på några juniorer ner i systemet som är någonstans i Sverige eller i omvärlden, vi pratar en spelare som är någonstans, så har nog inte jag koll på spelare och spelarprestationer och kompetensen är på den nivån att jag är något större stöd till Peter där. Där har han och Pennan och andra runt omkring det är betydligt bättre koll och ett annat nätverk. Så det är nog i lite olika rollfördelning som vi hjälps åt det. Men samarbetsklimatet där är väldigt bra. Diskussionerna är väldigt bra. Och vi kan alla, tror jag, som är inblandade nu tillräckligt mycket för att utmana varandra och vara ett stöd och ge en så vi får en bra dialog. Jag tror att det är ett hälsosamt klimat om du går emot ibland och liksom ifrågasätter saker, ja, för att komma rätt någonstans. Och ställer någon extra fråga, och det handlar ju egentligen inte om att man ska vara obekväm, men skicka in en vinkel kanske på en frågeställning eller en problemställning eller en möjlighet som är något annorlunda kanske än vad vi gör normalt sett, och kanske kommer till samma beslut i alla fall, kanske tar vi en annan väg eller kanske provtrycker vi frågan ett par, tre gånger till ur en annan vinkel, och förhoppningsvis så bidrar det till att vi kvalitetsmässigt flyttar oss framåt i alla delar, och så får vi väl se framåt om vi lyckas, men det är tanken i alla fall. Det är ju första säsongen som den nya sportsliga ledningen körde ett varv. Vad tycker du om deras arbete under säsongen? Nej, men jag tycker att gänget där, om vi tar
vi har ju bytt ganska mycket, ska jag ju komma ihåg. Tar vi huvudtränare, Pennan där som har kommit in, assisterande Geron som är ny, Ante har varit med en stund, Masken varit med någon säsong tidigare. Peter kommer in som sportchef, han gör sitt första år. Gregor Artursson är inte obekant för någon, men kommer in som junior- och ungdomsansvarig här, färsk i den rollen. Och tittar vi på det sportsliga avtryck vi ändå har gjort under ett, så ska det första år med den här nya sportsliga ledningen runt omkring oss. Så ja, det är väl fel att sitta och sätta betyg på själv, men jag tycker nog att vi kan se oss i spegeln och säga att en bra förflyttning och en bra säsong. Det tycker jag sammantaget. Som då ska tas in i nästa säsong. Och vad sätter du för nya krav, nya målbilder för organisation och sport? Liksom? Ja, men jag tycker målbilderna har vi slagit fast ganska tydligt. Vi pratade om dem i inledningen och det här. Visionerna sitter där, va? Och det är klart att ser vi på junior- och ungdomssidan så hade vi ett U16-lag som blev svenska mästare. Fantastisk årskull, mycket kompetens, mycket gott som komma skall ur det där. Och det finns väldigt mycket goda exempel också i andra årskullar, både ovanför och under dem. Och det är klart att det här som vi säger, vi ska ha representation på landslagsnivå i varje åldersgrupp där vi har ett landslag. Det värnar ju om att vi har en utbildning och en utveckling och en organisation som faktiskt står för det. Och det där kommer att ge oss väldigt, väldigt mycket kraft också på seniornivå. Sen har vi ingen som helst tanke att vi ska ut i någon jädra kvartsfinalserie nästa år. Det finns liksom inte på kartan. Så se upp folk. Ja, baske mig. Det är vi trötta på. Nej, men alltså, det är definitivt inte den målsättningen. Jag har väl sagt 2020 för det här guldet. Jag tror det var hälsosamt. Vi hade en väldigt bra säsong. Vi gick som tåget i början. Och någonstans i någon form av nykter analys av det så hade vi gått vidare, vilket vi naturligtvis hade velat. Men då kanske vi också hade lurat oss själva lite grann att vi var längre fram i förändringen än vi faktiskt är. Så lite det kan 2014 ju, alltså? Ja, precis. 2014 var vi i final. Ja. Och där var vi faktiskt inte egentligen. Nej. Och det gör ju att den kanske sköt upp det här lite, eller vad tror du? Ja, men det är klart att om du är där och nosar på guldet och du är i final så tror man ju att allting är som det ska, va? Och varför skulle ni inte tro det å andra sidan? Klart. Men du har lurat dig själv kanske till en nivå som gör att du sluter upp med det här förändringsarbetet. Så jag tror det här var, missförstå mig rätt, vi hade gärna spelat vidare, men jag tror ändå det kan på sikt vara nyttigt att vi stannade där vi gjorde det. Men som sagt, det är bra med det nu. Så är det. Presenteras av Carl Steinerhöj. Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se